gumman. Är det du flåsar du igen mig? Hej! Hej! Hej gumman. Nej, du behöver inte äta upp mig. Jag får lite fokus på dig. Jag vill ha fokus på dig. Hej! Får se jag? Ja, hej! Kom här då! Surprise! Surprise! Snygging! Kom då! Titta! Här! Kom! Kom nu, surprise!